Tjena, tjena. Det är jag, Niklas och Sosse här. Vi blev medbjudna till Jämtland. Ja. Och fiska stor gädda. Och idag så kommer vi utmana Let's Fish Movies i en tävling. Fyra längsta vinner. Exakt. Båten. Så två var, två långa. Det ska vi nog lösa, tror jag. Ja, 100 plus. Ja, ja. Ja. Vi har ju fiskat bäst också. Som ni kan se på de tidigare klippen. Så följ med. Let's fish. God morgon, Fredrik. God morgon. Sista dagen idag. Jajamän. Vad har du för tankar? Tankarna kring dagen är för mig lite uppstressade för att jag vill så gärna ha ett PB. Men det är inte bara att åka ut och hämta dem, det är ju inte det. Det har vi ju märkt. Men de finns ju där. Och vi har varit i kontakt med dem, så vi vet ju ungefär var de kan stå. Och dagens fiske kommer vi ju lägga runt grynner, åka längs djupkanter och fiska av ganska effektivt som vi har gjort de tidigare dagarna. Och hoppas att det är på mitt spöre klipper idag. Tycker vi ber oss ut här nu. Sätter vi igång. Let's fish! Så, ny spot, liten vik, lite pålandsvind. Jag kör på den här. Ny spot, det är väl första spot? Ja, okej då, första spotten. Men det är ju nytt här. Det är ju nytt, vi är fria. De andra åkte till andra sidan här. Jag vet inte vad de tänkte där, men... Ja, skitfiske på dem. Då får vi se. Vad säger du, Sosse? Jag är med här. Vi ska tävla idag tydligen. Det ja, vad var vi? Team 10 kilo heter vi. Ja. Ja, snart kanske vi heter mer. Första spotten. Tagit de första kasten. Linus kör med en busterjörk som man har fått på tidigare. Lite röd, orange, svart. Ligger ungefär på 3 meters djup. Kastar inåt mot en grynna. Jag kommer börja med en jig från AB Garcia, Beast-serien. Lite färggladare, då testar vi lite olika. Se om det kan hända något på den här direkt. Första gäddan. Han kanske står längs med här. Han står eller? Det är den där som vi hade där ute. Ja, men det är lugnt, jag väntar. Ja, det är bra. Ingen fara. Aj, aj, aj. Första gäddan för idag då, Sosse. Jajamän. Åh, oh, jäklar. Han är grov, den. Faktiskt. Den. Jaha. Han är fin. Helt okej. Vad kan det vara? Riktigt fyra, ruligt. Tre. Tre och en halv, fyra kanske. Ja. Kolla hur lång han är. Det är jättefina. Ja. Nej, just vad. Okej. 85. Kanske. Kanske 86 om man har lättare mät. Ja, han är fan 80. Ja, han är 87. Snyggt. Där då. Vad tog han på då? På en jerk från Esoxier. Jävligt fina. Men din. Snyggt. Så det är bit box. Får du åka och käka lite betesfisk här som finns? Där vilken vi, alltså. Han är pipp, han drar. Snyggt. Ska vi göra en sån här eller vi kör high five istället? En blöt. Jag var så jävla nära. Han är ju intresserad. Han är jättestor. Det är typ det jag hade i år alltså. Han hade inte betat i munnen. Ja, jag såg. Det såg ut som att han liksom smakade på den. Jag börjar skaka. Ja, ja, vad tror du inte jag gör när det är så jäkla nära nu? Ja, jag sa ju det. Det där är en tank.
Han är ju intresserad. Men vi hade en riktigt stor gädda som följde efter vårt bete här nere på den här stora stenen, eller bergsklacken. Tre gånger var han efter, eller hon. Så det är bara surt att det inte hugger. Bra hugg. Han får ju mer göra. Det tog bara att ta stopp liksom. Fast nu vill han bara följa med. Min slångar ut inte bara as. Ja, det gör inte den här. Munnen öppen, jag fick inte göra någonting. Oj, ja. Oj, den var fin var den. Ska vi ta upp den eller? Han satt ju jävligt. Nej, han sitter bara igen. Easy for professionals. Fin liten donna. Pigshed. Spotted bullhead. Så hur lång han är då? Jo då. Den är 93 va? Sådär, släpper vi tillbaka. Ja! Yeah. Han kommer ju sticka som ett skott, ja. Han är så jävla sur. Ja, jävlar! Hej då! Hej då! Vad händer? Ja. Skulle fiska abborre tydligen, men det fanns inga abborre. Troligtvis är det en skapig gädda. Jag kan fixa. Det är ganska bra. Men du... Där ligger han. Precis. 88, eller så har vi 81. Så får han nog simma igen. Skapligt stygg. Men det är fortfarande en fin. Ja, ja. Är 70 eller? Ja, kanske. Den är ju skapligt fet för att vara så här urlekt. Nej, vi låter den här. Se, jag tillbaka igen. Den syns eller va? Fisk. Jag kan hålla. Lugn! Ja, kolla. Han står här inne på det supergrunda här. Mitt ut på blanka backen. Sjukt. Det är en liten fisk till. Ja, det måste ja. 80. Ja, den är 90 om du sträcker på den där va? Nej, men det blir... Jo, vänta. Jo. Ja, jag dejt så noga. Nej, men han är ja. Fin fisk, han blöder. Snyggt jobbat. De står ju här. Harr för fan, typ.
jävla plutt. Har du krokat den här? Ja, typ. Den där är viktig för tävlingen, Linus. Vår första, den längsta för dagen. Jajamän. Ja, det är minsta var 80. Jag drog en typ 67. Du får inte ens mäta den här. Ska vi inte göra det? Nej, men det spelar ingen roll. Du måste ju ändå längre än, det, än 90. Vi behöver inte mäta den, den är jättekort alltså. Om jag håller den så här, ser den ganska stor ut från kameran faktiskt. Perfekt. Ser ni vilken tjock mage han har? Här är nära 9 kilo är den. Han ska simma hem. Linken. Hej man. Första fisken i båten. Viktig. Jävligt viktig. Hur länge på honom? Den är 85 tror jag någonting. Ja, 85-86. Cirkus bullus. Tagen på en pigtjäd. Och hur fiskade du den då, Niklas? Jag jörkade den. Tyvärr fick vi inte med det. Ja, det är helt men det sjukt. Var jävligt sjukt. Jörkar en jigg på typ 30 cm vatten och så kommer den där. Ja. Ja, det är sjukt. Den har ju lekt i alla fall. Ja, det har han. Skador och... Vi måste ha en större. Men de är tjocka fast de är lekta. Ja, den här har nog börjat käka lite. Ska vi se om vi kan se när det här jävla... Bra... Gin... Det är inte ens ginklart. Oj, sista stoppet för den här resan. Vid Grynnan, ön. Där vi såg den stora edan tidigare idag. Där Linus plockade sin 109. Har ni inte sett när han får den så ligger det i klippet innan det här släpps. Sista stoppet. Nu hoppas jag att den gäddan är på hugget. Jag skickar i en McGrabber som jag tidigare haft bra fiske på under den här resan. Linus skickar iväg sin Buster för sista gången. Nej, inte sista gången. Den sista gången. Sista stället i alla fall. Ja. Nu hoppas vi att det står lite huggvillig fisk här. Och Jonas, han ska också ta sina sista kast. Som guide. För den här resan. Jag är lite nervös faktiskt. Tänk om den där biter i. Jag hoppas det. Då var den här resan över. Den här dagen har vi fiskat gädda och vi har varit utmanade utav de här två grabbarna. Och för våran del så gick det inte som förväntat. Hur mycket gädda drog ni egentligen då? Ja, jag drog en 93 och en 92. Ja, 88 och 86. Och vad det blir? Flera. Ja, flera ja. Och vad det blir kan ni kommentera. Så får vi se resultatet. Vad hade ni då? Våran topp var ju 65 då, och det var det enda också, ja. Ja. Nej, men vi är sjukt roliga. Ja, det är ganska roligt. Åh, fy fan, jag måste hem och sova. Uppenbarligen. Nej, den här resan har varit sjukt rolig. Jag är i alla fall jävligt nöjd. Och ni två har ju dragit varsin 10-plussare. Ja, så att, ja. Ja. Stort tack till Åsarna Ski Center som har hjälpt oss med boende. Och stort tack till Jonas och Daniel som har hjälpt oss med båtar och guidning. Utan de hade inte de här fiskarna varit i hoven så att säga. Så ja, vi säger väl tack och bock. Ja, så ses vi nästa gång. Hej då!